Jag tycker vi tar ett fyrfärdigt leve för Peter Jeppe på hans 50-årsdag. Han lever! Hurra! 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 Vi får köra katt lite. Få igenom åkrarna i svängarna. Jag vill aldrig få den här annan. Den har varit kul att vara redig den här. Då kan vi räkna med att de står här lite. Det är röksjur här, va? Nej, jag ska med röket. Nu gick det! Just det. Nu filmar jag istället. Hittar något galet? Det ser jättefint ut. Det ser jättefint ut. Första ölen. Hittar du Håkan? Mm. Det går med tyska på. Alltså de jävlarna där är sådana här. Nej, jävla suveräna. De gör ju inte den jävla plats de håller. Det är inte en jätte. Peter, den sackar inte något för dig, va? Nej. Nej. Det är resan som är målet. Nej, nu kör vi mot målet. Ja, nej, du får det här. Det är långt mot dem som vi kör hela dagen. Han ligger och kör här i skogen. Ja, och det är det jag grönt med. Ja, handtagen. Men är det sån bridgas på den här? Bilen är. Mm. Ja. Men det var det. Hej, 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 hej. Fan, vad kompisar det är. Några droppar på fingret räcker då. Vad är det jordensmak, Johnny, eller vad är det på det? Va? Så ikväll. Vi ska göra en liten grej för honom. Jag kommer halvvägs ungefär. Jag fyller 25 för någon månad sen. Men jag vet inte.
Vi har faktiskt en mognare kille här i huset som har precis fyllt 50 år. Peter, finns du här? Ja! Har du Peter på 50 fast? Jag tycker vi ger Peter en hiphop-hurra här. Han lever! Hipp, hipp! Ja! Hurra! Jag sa att jag hörde att Peter är en ganska duktig instrumentalist också, stämmer det? Ja! Kan han spela trumma? Ja! Ska vi se om Peter kan spela trumma? Ja! Jag och Peter aldrig träffas någon gång, det kan bli väldigt intressant. Ja, kom igen, jag tänker att vi ska checka igång här så Peter kommer på. Vi kör igång lite grann så får du komma upp när du känner för det. Vi får se hur det går. Som en vind, tårar föll på min kin. Kvar fanns ingenting utom din ring. Allt du lämnade kvar var en ord. Här i ska du vara.